Hej och välkommen till den här introduktionen av Arcade, vilket är ett skriftspråk skapat för användning i ArcGIS. I den här videon kommer jag gå igenom lite grundläggande information om Arcade-uttryck, hur du bygger upp dem samt visa några konkreta exempel på hur det kan se ut med och utan Arcade. Arcade är alltså skapat för ArcGIS och byggt för att vara enkelt att komma igång med och använda. Det används för att du ska få mer kontroll över utseende och funktioner i flertalet olika appar inom ArcGIS-plattformen utöver vad som är möjligt i den vanliga konfigureringen. Arcade kan exempelvis användas i Map Viewer, Field Maps, Quick Capture, Dashboards och i ArcGIS Pro. Och för dig som utvecklar egna applikationer går det att använda Arcade därmed. Därför finns det även flera olika sätt att använda språket och det skiljer sig lite mellan de olika applikationerna hur du går tillväga. I Dashboards används Arcade för att skapa bland annat listor och indikatorer, medan i Map Viewer används Arcade till bland annat pop-upper och labels. Arcade liknar JavaScript i hur språket är uppbyggt och i sättet du deklarerar variabler, det vill säga hur du skapar nya variabler. Och det liknar också JavaScript i användandet av operatorer och hur du använder dig av funktioner. För att deklarera variabler används det reserverade ordet var och sen namnet på variabeln. Här ser du några reserverade ord som du inte kan döpa dina variabler till. Och reserverade ord är ord som redan används i koden för att utföra kommandon, såsom if-satser eller när du deklarerar variabler. En profilvariabel representerar värdena hos ett uttryck och börjar alltid med ett dollartecken. Vilka profilvariabler som är tillgängliga är beroende av vilket sammanhang de används i. I dashboards, som jag kommer visa i den här videon, används oftast profilvariabeln datapoint. För att anropa ett visst attribut eller fält används antingen punktnotationer eller hakparentesnotationer för att skriva namnet på fältet som ska anropas. Här på bilden ser du två exempel. När du arbetar i Map Viewer och ska förändra pop-upen med hjälp av Arcade kan du anropa flera olika profilvariabler beroende på vilka attribut du behöver nå. Genom att använda dig av profilvariabeln map kan du hämta information från alla lager i kartan och om du använder variabeln layer kan du hämta attribut från samma lager som objektet i pop-upen ligger i. Så här kan det exempelvis se ut när du har jobbat lite med Arcade för att förbättra pop-upperna i Map Viewer. Och här ser du några vanliga funktioner som du kan använda i dina Arcade-uttryck och några av dem kommer jag gå igenom nu. Nu ska jag förbättra den här dashboarden med hjälp av Arcade och jag börjar med att konfigurera listan till vänster här. Jag öppnar konfigureringen och slår på avancerad formatering. När jag öppnar upp fönstret här ser vi till höger att vi har en liten meny. Här kan du se profilvariabler, funktioner och så finns en länk till mer information om Arcade. Jag vill göra den här listan snyggare och tydligare genom att lägga till några ikoner. Och därför börjar jag med att deklarera två variabler som ska få representera de här två ikonerna. För att ikonerna ska synas i listan måste jag först skapa attribut för dem. Och det gör jag i det så kallade returuttrycket här under Attributes. Så jag skriver in att variablerna ska vara attribut. I mall för linjeobjekt lite längre ner kan jag sedan bestämma hur attributen ska synas i listan. Genom att skriva inom målsvingar expression-namnet på attributet kan jag anropa attributet. Och nu skulle jag vilja ta bort siffran 0 för de områden som inte har några boenden och byta ut det mot texten inga boenden. Det gör jag genom att använda en funktion som heter elseif. Jag hittar funktionen till höger under funktioner när jag söker på namnet. Om jag klickar på pilen till höger om funktionen hittar jag mer information om den, vilka parametrar den anropar och jag kan se ett exempel på hur funktionen används. När jag klickar på funktionen klistras den in i min kod. Som villkor använder jag mig av profilvariabeln för det totala antalet boenden och skriver att antalet boenden är mer än 0. Om detta är sant kommer funktionen returnera den korrekta siffran på antalet boende, men om det är falskt kommer funktionen istället returnera texten inga boende.
Jag gör en variabel av funktionen genom att namnge den och lägger även till denna som ett attribut för att kunna visa i listan. Sen byter jag ut de gamla talen mot den nya variabeln, antal boenden, i mallen för linjeobjekt. Jag ska också visa hur du kan använda dig av Arcade i ett indikatorelement. Och här tänkte jag använda mig av en ikon som byter färg beroende på datan. Så vi börjar med att hitta en ikon att använda och jag döper ikonen till ett passande namn. Och sen skriver jag in det namnet under icon name i Arcade-uttrycket. Sen skapar jag en variabel som får heta color och ger den färgen gul genom att skriva yellow inom två apostrofer. I Arcade finns redan vissa bestämda värden associerade med vissa ord, såsom färger och storlekar. Men det går att använda helt egna färger genom att ange en hexfärgkod. Jag skapar även en variabel som innehåller text som ska synas i indikatorn. De här två variablerna är utgångspunkten för vårt Arcade-uttryck och vi ska skriva in dem i vårt returuttryck så att de syns i elementet. Som icon color väljer jag vår variabel color och som bottom text väljer jag vår variabel text. Nu ska jag skapa några if-satser som kommer påverka innehållet i de här variablerna. Om pendlingsöverskottet som vi jobbar med här är mer än 0, det vill säga att det är fler personer som pendlar in, då vill jag att ikonen ska vara grön. Så jag skriver att variabeln color ska vara green inom apostrofer och att variabeln text ska vara fler som pendlar in. Om pendlingsöverskottet istället är mindre än 0, då vill jag att ikonen ska vara röd och att texten ska vara fler som pendlar ut. Och så här ser det ut. Så, med hjälp av Arcade kan man gå från en dashboard som ser ut så här till en dashboard som ser ut så här. Tack för att du har tittat på den här videon.